Hej och välkommen till en intervju med Nils Torvalds. Vi har den här veckan haft besöksgrupp med olika representanter från finska fiskeföreningar i Bryssel. Och därför har jag bett dem att ställa några frågor till dig. Och det här är då deras frågor, så tack till dem. Det här först är sån här, att varför finns det ett så strängt rörelseförbud i Natura 2000-områden i Finland och inte i resten av Europa? Till exempel i Kreta så finns det ju, som vi vet, en hel del turister, trots att det är ett fredat område på grund av en viss ljusröd korall. Ja, det här är det att Natura 2000-reglerna styrs utgående från nationell lagstiftning. Så att också om man låtsas att vi har ett gemensamt europeiskt system det där, som ska se lika ut i alla europeiska länder, det där, så är det inte på det sättet, utan det är den lokala lagstiftningen som sen styr hur det sköts. Och här har vi väl åtminstone 20 olika problem. Vi har en ganska strikt lagstiftning och vi följer lagstiftningen. Vi har just de begränsningar som vi nu försöker reda ut. Det där att borde vi egentligen ändra vår lagstiftning så att den skulle passa bättre ihop med det som var avsikten med Natura 2000, det vill säga att det ska finnas olika nivåer. Någonting ska vara helt skyddat, någonting ska vara lite delvis skyddat och största delen ska egentligen vara möjligt att använda under normala omständigheter. Och när vi dessutom i både Sverige och Finland har allemansrätten så har vi de facto en dimension till som de andra länderna saknar. Och sen kan vi ännu tillägga att vi har oerhört mycket natur, medan det där per person om vi mäter så att säga kvadratkilometer, medan många mellaneuropeiska länder har mätt på samma sätt, har ganska lite naturlig natur. Och det här problemet ska vi faktiskt försöka åtgärda så effektivt som möjligt, därför att annars hamnar vi in i den situationen att vi har så att säga att vi har en strumpbyxa som ska duga åt alla. En representant från Molpö-rörelsen sa att med de här Natura 2000-områdena så blir Finland som ett museum. När ingen får gå där, inte ens lokalbefolkningen. Kan man på något sätt säkerställa att hanteringen av överpopulation av skarv i Natura 2000-områden och kan EU på något sätt göra något åt det? Det här har vi nu hållit på och vridit. Och det där, här finns igen många saker som borde rättas till. Om du frågar de som vill bevara skarven under alla omständigheter så hävdar de att skarven har funnits här det där sedan urminnes tider. Och det där, och tittar man på vad de säger så hänvisar de till Olof Rudbeck den yngres Lapplandsresa 1695 eller någonting där omkring. Olof Rudbeck beskriver faktiskt någonting som han kallar det där havskedjan eller någonting sånt här. Och det finns ingenting som säger att det är den sinensisart som nu har invaderat den finländska skärgården. Det är mycket mer sannolikt att det är så att säga karbo-karbo, den stora skarven. Vad vi nu tycker oss se vid horisonten är att det här ska redas upp och det ska redas upp på vetenskaplig bas, på hygglig bas. Och det där, och vi ska inte förstöra vår skärgård och våra fiskemöjligheter med att ha en överpopulation av en fågel som högst sannolikt inte ens hör hemma i den finlandssvenska skärgården. Precis. Och kan det här kanske ske på det sättet att man skulle flytta skarven från miljö till viltcentralen så att det skulle bli ett jaktärende och inte ett miljöärende? Det kan hända att det är svårt. Alltså där, nu har skarven, mellanskarven ren, eller sinensisarten, ren flyttats ut ur det där annex 1. Att få den inflyttad i det där i annex 2 som så att säga jaktbar, det kan hända att det är en besvärlig uppförsbacke. Jag menar att det finns ingenting som säger att populationen nu är så liten att den på något sätt borde skyddas. Men det kan hända att det är svårt att flytta över det till jaktbar. Det där. Men samtidigt så finns det ett tryck, men att om vi ser på hur Sverige handhar den här frågan, hur Åland handhar den här frågan, hur danskarna handhar den här frågan, hur tyskarna handhar den här frågan, så skiljer sig Finlands handhavande av den här frågan radikalt från det här sättet. Och det är egentligen inte riktigt acceptabelt.
precis. Och sen ännu en sista fråga om skarven. Du fick i förrgår smaka på skarvkorv. Vad tyckte du om det? Ja, det var alldeles okej det där. Jag tror inte att jag nu kommer att drömma om att få äta skarvkorv i fortsättningen. Det där. Men det där som ett roligt försök liksom på det där, på den här tillställningen, så var det, ja, men det uppskattades mest som ett skämt. Jag tror inte att det här blir en stor exportartikel för ålänningarna heller i framtiden. Med det där. Men man har rätt att ha lite roligt också i politik, och det var kanske huvudsaken här. Okej, bra. Tack för det. Tack, och vi ses nästa vecka.